regeringen sannolikt att få rätt svårt att uppfylla. Men i den lilla byn Ammarnäs i Västerbottens inland tog man saken i egna händer. Redan den här veckan får de 200 i byn bredbandsanslutning tack vare en envis kamp. Den som åker 35 mil rakt in i landet från Luleå hamnar till slut här. För här slutar Sverige. Åtminstone för den som använder vanliga kommunikationsmedel. Här ligger den västerbottniska byn Ammarnäs med cirka 200 invånare. Och den här veckan kommer det lilla avlägsna samhället att få en ny och betydelsefull länk till omvärlden. En bredbandsanslutning. Och den hade definitivt inte blivit verklighet utan den driftiga Ammarnäsbon Lilian Holloway. Som pressat på kommun, länsstyrelse och EU och tickt ihop pengar till uppkopplingen. För enskilda aktörer i byn så kommer det vara oerhört betydelsefullt. Hur då? Ja, dels så är det så att med de uppkopplingsmöjligheter vi har idag så är det alltså för lite. Och vi behöver både få utveckla den företagsamhet som är här och vi behöver också få möjlighet att utveckla om man säger, de lokalt baserade strukturerna. Det har med skolan, det har med sjukvård och annat att göra. För här handlar IT-tekniken till stor del om överlevnad. En av ortens största arbetsgivare, Fälla Tryck, med 4 anställda, håller idag kontakt med sina kunder via internet. Det är trycksaker som vi får över internet. Då. Det här då är beställt från Västerbotten men det kommer från en reklambyrå i Stockholm. Då. Mm. Som de mejlar upp och vi gör plåtar och trycker från det. Nu ska du få en bredbandsanslutning hit upp till Ammarnäs. Mm. Vad kommer det innebära för er tror du? Ja, det blir otroligt bra. För att de här filerna vi får idag alltså, över internet är ju stora, va? Bilderna är ju stora och det tar en väldig tid att få hem jobben idag. Så att det blir jättebra. Bredbandsuppkopplingen till Ammarnäs är en så kallad mikrovågslänk som gör det möjligt att föra över bilder och ljud via parabol i en hastighet av 8 megabyte. Anslutningen utgår från Sorsele och tar sig vidare via 2 mellanstationer. Ammarnäs är verkligen en utpost i den svenska fjällvärlden. Det är 24 mil till närmaste sjukhus och högstadieskolan ligger 9 mil bort. Men med den nya tekniken så kommer avstånden att krympa. Det är en oerhört viktig demokratisk princip därför att om man säger den här typen av nation som Sverige som har den här geografin som vi har va? Mm. Så tycker jag det är fruktansvärt odemokratiskt om vi alltså ska fortsätta och mer eller mindre tvinga folk att flytta till jobb alltså i storstadsområden. Mm. Vi ska inte behandla människor på det viset. Sorsele kommun har för övrigt nyligen beslutat att också byarna Gargnäs och Blattnicksele ska omfattas av den nya bredbandsuppkopplingen. Funderar ni möjligen på att köpa?